Appalachian sunrise meets my skin. Even with my eyes still closed, I can feel it coming in. Golden. Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Idag så tänkte jag att vi tillsammans skulle försöka hitta tillbaks till mina rutiner som jag hade innan. Jag har ju berättat det innan, men jag har ju mått lite extra dåligt ett tag. Och under den perioden så försvann liksom alla rutiner som jag så här hade byggt upp för mig själv och som jag gjorde varje dag. Och jag har haft väldigt svårt för att ta mig ut från lägenheten. Jag har slutat äta frukost. massa såna här små saker som gör min dag bättre egentligen. Och nu försöker jag komma tillbaks till de gamla rutinerna som jag hade. Men det är lättare sagt än gjort. Men nu när jag stod här och gjorde min hudvård i alla fall, så kom jag på när jag applicerade min dagkräm /SPF att jag behövde tipsa er om denna. För att jag har verkligen tyckt om den här jättemycket. Jag köpte den här för mer än ett år sedan tror jag. Och sen så har jag inte direkt använt den. Men så testade jag den här om dagen för att den låg här i låda. Och jag tycker verkligen om den här. Jag försöker oftast, förlåt att jag pratar så tyst, men Sebbe ligger och sover, jag vill inte riktigt väcka honom. Men jag försöker oftast hålla mig borta från produkter där det står att det är för oljehy och typ kombinerad hy. För att oftast så är de produkterna inte tillräckligt återfuktande för mig. Jag känner mig ganska torr när jag använder dem. De ger oftast ett väldigt matt finish. Och jag tycker inte om det. Men den här gör inte det. Jag har den på mig nu. Nu vet jag inte om ni kan se det så jättebra. Men jag har ju fortfarande lite lyster till min hud. Och den är inte så här jättekladdig. Utan den sjunker in ganska bra i huden. Och jag tycker om hur den känns när jag har den på mig. Och framförallt det här att jag faktiskt har lyster kvar. Och jag tycker det är en fin lyster. Och den funkar så himla bra under smink. Jag har ju använt lite andra dagkrämer med SPF. Den här bland annat. Och den ser hemskt ut under smink. Men den här gör inte det. Den här är perfekt under smink. Typ perfekta primern. Och jag känner också att den hjälper till lite med att reglera oljeproduktionen under dagen. Jag känner inte att jag blir lika glansig som jag vanligtvis brukar bli. Och det uppskattar jag. Den är bara SPF 30. Men jag använder en riklig mängd. Så jag känner ändå att jag är skyddad. Det enda är, man behöver ju använda ganska mycket när det är SPF. Och när jag smörjer in huden, huden blir lite vit. Alltså man får en sån här vit hinna. Efter ett tag försvinner den på mig. Men jag har ju ljus hy. Så jag vet inte hur det blir på en person som har mörkare hy. Det är ju något att tänka på. Att det kanske inte kommer att se så bra ut om man har en mörkare hudfärg. Men jag kan inte riktigt säga någonting om det, för att jag har ju inte det. På mig så försvinner det i alla fall. Men ja, tips om ni är på jakt efter en dagkräm som har SPF. Som jag sa så har jag ju, alltså jag har varit så dum. Så jag har inte ätit frukost. Och det är liksom, alltså jag är bara så idiotiskt att inte göra det. Jag har faktiskt börjat med en ny frukost. Jag börjar med det denna veckan. Och det är faktiskt gröt. Och jag har inte alltså kunnat äta gröt på flera år. För att jag tyckte att konsistensen har varit så jävla vidrig. men nu har jag faktiskt hittat ett litet knep på att få min gröt god. Och jag faktiskt tycker om att äta den på morgonen. Och kan äta den utan att vilja kräka upp den. Nu har jag dock varit lite dum mot mig själv, för att jag har inte diskat kastrullen. Så det är det första jag behöver göra nu. Jag har ett helt diskberg här. I know that you are having a hard time right now. That everything seems to crumble around you. Nu
Jag brukar faktiskt äta min frukost här i badrummet. Om jag ska sminka mig för dagen. För då brukar jag äta, kolla på YouTube-video och sminka mig samtidigt. Jag inser ju nu att jag har typ exakt samma kläder på mig som i förra vloggen. Är du kjelen? Jo. Hon vill nog att jag ska öppna. Jag håller på att odla. Jag glömde så här märka ut vad som var vad. Men jag tror det är zucchinin i alla fall. Som har växt så jävla mycket. Alltså, kolla på detta. Jag behöver ju typ plantera om dem nu. Det har ju äntligen blivit så pass varmt när solen är uppe att vi kan faktiskt hänga tvätten ute på balkongen, och jag har saknat det så himla mycket. Förra sommaren och sånt här när vi hängde ut tvätten här ute, alltså tvätten torkade ju på typ mindre än en timme. Medans nu under vintern när du har hängt här inne så har det tagit nästan 2 dygn. Här har vi den. Men idag är det tyvärr inte sol. Det är väldigt mulet idag. Det är faktiskt dags för den dagliga promenaden. Och som jag nämnde innan så har jag inte varit särskilt duktig på att ta mina promenader. För att jag vill inte gå ut. Men det som kan hjälpa lite är i alla fall att ha typ ett mål. Med varför man ska någonstans. Så vi ska, Sebbe ska faktiskt följa med. Och vi ska handla vaniljvisp. För att jag köpte jätteäckliga äpplen. Så jag tänker att jag kan göra äpplepaj på dem. Och då vill vi ha vaniljvisp till. Jag fick byta byxor för de andra är så korta så fryser mina ben. Är det någon jävla tauren eller? Vad fuck är det här jävla dans? Jag ska börja på lunchen, ska göra rotsaker igen. Om ni är intresserade av fulla recept och instruktioner på hur man gör de här rotsakerna bland annat och lite annan mat ni säkert kommer att få se idag, så har jag en full video på det. Det är faktiskt min förra vlogg innan den här kom upp. Där visade jag recept på det här och lite annat. Köttfärssås och vårrullar. / dumplings. Så om ni har missat det så kolla på den videon. Alltså de här rotsakerna var så sjukt goda. Och så har vi ju tzatziki och en sallad till. Och det, alltså det är så gott. Jag och Sebbe, alltså vi båda två är typ det godaste vi ätit i vårt liv typ. Och Sebbe gillar inte tzatziki i vanliga fall. Men den här var så jävla god. Varför sitter du där? Kolla, hon bara sitter där helt random. Nej, så det var riktigt gott. Så om ni vill ha lite recept så kolla på den videon. Men det ska ju vara inne i en timme nu ungefär. Och just det, det jag också skulle säga, som jag glömde bort. Kålrot. Asgott. Jag tror inte jag har ätit det innan precis. Men verkligen skitgod smak. Och särskilt med oljan och de här kryddorna som jag har på. Så, alltså, sjukt gott. Men det ska vara inne en timme i alla fall. Så vi får vänta på det innan vi kan äta lunchen. Men klockan är ju runt typ 11:30 nu, så är färdigt vid 12:30 ungefär. Här är en liten mise. En liten mise som heter Selma. Thank you.
Selma är på mina zucchinis. Satt och bet i bladen. Kattgrävel. Vad gör du? Sluta! Du kan inte äta genom plasten, din dumme jävel. Snart kommer den åka i golvet. Hon har faktiskt inte varit på den alls. Förrän nu. Det är liksom heller ingen så här, alltså, har hon bestämt sig för någonting så fortsätter hon. Det går inte för henne att sluta. Alltså hon blir så trött och du är så lat. Det är inte kul att leka med dig. Fast det är fan bättre att hon är så här än när hon var liten. Då slutar hon aldrig. För då slutar hon aldrig. Hon höjer ju för fan på dö. Alltså det här är väl lite roligt, va? Jag vet, batteriet börjar ta slut. Kolla, nu funkar batterien. Nej. Simma! Kolla! Simma! Simma! Här uppe! Simma! Simma! Du måste lägga den här inne. Du måste ge henne godis. Ja. Nej, vänta. Du får också. Fick du två bitar av. Jag har kommit på lite nya grejer med min odling. För att jag hade fler, vad heter det, fönster, sådana här balkonglådor att odla i än vad jag trodde. Så jag kanske får tänka om. Jag har ju hela denna, jag behöver dra bort den vissna som är där. Jag har basilika, jättemycket. Det kan jag sätta. Jag har dill, vet jag. Dill. Det tänker jag att jag, basilika, använder kanske inte så ofta. Så bara en halv låda med basilika. Bara det blev ju alltså jättemycket basilika. Och sen dillen tänker jag att jag nog vill ha en hel låda. För att, dill använder jag ändå mycket till såser och sånt. Jag hade ju även kanske kunnat sätta, jag har såna här morötter som inte blir... Alltså de blir inte så långa, de är bara så här små. De hade jag kunnat sätta längst ner i den kanske. Men de ska man också sätta direkt och inte för så. Jag har de tre där också som jag kan så i. Sen så har jag faktiskt någon andra så här plastbehållare som jag haft innan på förra balkong som jag också hade kunnat använda mig av. Jag väntar ju liksom på att det ska bli lite varmare för fortfarande är det ganska kallt här ute. Här blir jag väldigt varm på balkongen när det är sol, men när det inte är sol så är det ändå fortfarande ganska kallt. Och det är fortfarande kallt på nätterna. Sån här tänker jag ju att jag ska sätta i en hel låda. För det har jag jättemycket nytta av, men det såg jag ju direkt. Spenat har jag också, alltså själva smaken på spenaten och den här är typ ganska lik. Den kräver heller inte förodling, så jag kan bara sätta den direkt i en låda sen. Men jag tänker att någon av de andra behållarna som jag har får ju också fungera till typ chilin och sånt som jag har satt. Det är mest det om det kanske är någonting jag behöver förså, för då behöver jag ju göra det nu. Men det verkar inte som att jag kommer behöva göra det. Typ en sån här är en till sån. De här är ju egentligen till såna här som man sår i bara vatten. Eller odlar i bara vatten. De här, det funkar att sätta det i jord också. Men det är någonting jag ska göra sen i framtiden. Jag ska bygga upp en liten sån här anläggning i köket där jag kommer att odla typ såhär pak choi, kanske någon form av sallad, typ kanske jordgubbar, något sånt här, och tomater kanske. Som jag kan odla året om och som då odlas i vatten. Jag tänkte att jag ska göra det sen. Sen så är det ju de här bönorna, vaxbönorna, som jag så tänkte att jag ska sätta. Och de ska förodlas eller direkt sås i maj, juni. Då kan jag lika bra direkt så dem. För det är ändå för tidigt att plantera dem. Men det får bli en hel sån också. Ett tips om ni ska köpa fröer och sånt här, det är att köpa det på hösten slash vintern. Alltså jag betalade inte många kronor för såna här. Alltså jag tror de kostar typ såhär 4-5 kronor styck, alla de här påsarna som jag har. För att de hade utförsäljning. Jag kommer inte ihåg var det var jag köpte dem. Det var någonstans online som sålde såna här saker. Men som sagt, alltså en sån här förpackning kostar 4-5 kronor styck.
Det gör de inte i affärerna just nu. Så tipset är att kolla på hösten och vintern när de har utförsäljning på fröer, så kan man komma billigare undan. Jag behöver plantera om zucchinisarna, så jag tänker att det är bara lika bra att göra det idag. Nu är alla satta. Jag satte även nya i äggkartongen. Så jag satte lite fler chiliplantor. Jag har försökt kattsäkra det här. Jag satte de här på den brickan så att det inte ska rinna vatten överallt. Sen så har jag satt 3 köttglas med ättika. Det brukar inte stoppa Selma. Men jag hoppas att det gör det. Att hon känner att det luktar jävligt äckligt här. Så att hon inte vill sitta här och tugga på grejerna. Har hon liksom bestämt sig för att hon ska förstöra någonting, så brukar hon lyckas med det. Jag har testat med någon år att bygga upp med aluminiumfolie. För vissa säger att katter är rädda för aluminiumfolie. Hon åt upp det typ. Testat med ättika, alltså testat med allt. Hon skiter i. Förra året när jag odlade på balkongen och jag odlade sallad. Nu var det knappt någon sallad kvar. För att Siri tyckte det var jättegott. Men så här vanlig bladsallad. Hon satt och åt på det varenda dag. Så det var knappt någonting kvar till oss. Våra katter är minst sagt speciella. Jag har bara bytt tröja för att jag ska ta en bild här med en av växterna. Men jag kan tyvärr inte filma det, för jag använder kameran. Men sen så får styra kameran använda ju mobilen, och den filmar jag med nu. Så ni får tyvärr inte se det. Så, klar med bilden. Hej Simon. Det blev inte helt som jag hade tänkt mig med bilden. Men jag orkar inte fixa något bättre. Så kanske tar om något liknande en annan dag. Du har fått paket med sådana. Det är inget särskilt spännande paket. Utan det är, alltså man ser ingenting här i solen. Linsvätska. Och såna här till linserna. Vi ska få en leverans imorgon också. Jag måste komma ihåg att skriva upp det. För att jag har köpt kattmat. Så det är heller inget jätteroligt. Gick jättesnabbt. Jag beställde det igår. Ska levereras imorgon. Så jättesnabb leverans. Jämtid. Vad ska du äta nu? Jag har inte hungrig igen. Inte? Nej. Nu kan du få äta själv då. Ni har 2 mackor i sig, så du kan få äta på också. Jag har sett lite mycket på Desperate Housewives. Och Selma här uppe försöker anfalla mitt ansikte. För solen kommer och så här reflekteras. Hjälp. Och då vill hon döda. Jag är faktiskt på sista säsongen av Desperate Housewives nu. Jag vill bara se färdigt på det här. Få färdigt hela serien så att jag kan börja se på någon ny. Helt sinnessjukt att jag har sett 8 säsonger. Och det är typ så här 30 avsnitt på varje säsong. Nu kollar jag bara för att det ska ta slut.
Alltså det känns så konstigt nu när det är ljust så länge. Klockan är efter 5 och det är fortfarande alltså skinande sol. Den lyser rätt in här. Jag försöker gömma mig för den. Men så himla skönt att det äntligen börjar bli ljusare och ljusare och ljusare. Det är just tidigt på morgonen nu också har jag märkt. För att jag har ändå gått upp vid typ lite innan 7. Vid typ 6-7 några dagar. Is the sky like the color of your eyes? Blue. Jag ska fixa Sebbes ansikte. För att han ska på en intervju imorgon. Så får se lite fin ut. Gud, jag är trött. Nu kan jag raka mig imorgon. Ja. Min kin. Ja. Var? Där. Det syns inte när den är i skeget. Ja. Man kanske ska låta skeget växa ut så man inte ser finnarna. Ja, gör det. Du har inte fått något skeg. Va? Du har inte fått något skeg. Han hade inte jag fått skeg. Han hade knappt blivit. Han hade inte blivit så här. Kolla, känner han. Jag känner vad du. Som ligger på tröjan. Ja. Titta lilla Simon. Ska du sova där inne? Tiden är kommen, vi ska baka äpplepaj! Jag tänkte faktiskt att jag skulle söka upp ett recept på pajdeg i den här boken. Små vetemjöl, socker, vatten. Degen är klar. Jag följer bara alltså receptet på pajdegen från den här boken. Och det kan ni googla. Bara alltså pajdeg till efterrättspaj. Och så kommer jag bara skära upp äpplena i bitar. Och sen så kommer jag hälla på kanel och socker bara. Superäckligt. Och bara lägga i en form. Och till sist så kommer jag lägga över pajdegen. Den här lilla pajjävlen skulle vara inne i ugnen i 30 minuter. Så jag har startat min lilla timer. Vi ska ju ha vaniljvisp te. Alltså det här var ju så gott. Vaniljsås? Nej. Kom inte i närheten av min paj. Men vaniljsås. Det ska vara vaniljvisp. Jag har inte ätit på. Tack så mycket. Varsågod. She hoped that her warm cherry scones might thaw their chilled relationship. Jag har ju använt oljerengöringen från CeraVe nu ett tag och alltså jag tycker verkligen om den. Jag tycker den funkar jättebra. Min favorit har ju varit Max Cleanser Oil. Jag tycker om den rengöringen så himla mycket. Men alltså den är ju dyr. Och den här från CeraVe, man får så himla mycket. Alltså den kommer ju hålla i evigheter. Och jag föredrar ju budgetprodukter. Liksom varför ska man betala mer pengar när man kan få någonting som är billigare och mer värt pengarna och är bra liksom. Så den funkar så bra. Den tar bort allt smink. Och sen är den ju liksom, den har en liten trög konsistens. Så man behöver lägga till vatten. Aj. Men när man gör det så blir den så himla bra att använda. Många oljerengöringar lämnar ju kvar en fet hinna efter man har tvättat av den. Det gör Mac Cleanser for Oil. Alltså jag hade aldrig kunnat använda den som att jag använde den först och sen använde den en gång till. Som, även som min andra rengöring. Med den här CeraVe's rengöring. Jag hade faktiskt... Om jag väl att kunna gå in med den en gång till och använda den som min andra rengöring också. För att den lämnar absolut ingen som helst fet hinna på ansiktet. Utan huden känns bara rengjord och inte uttorkad. Men där är absolut ingen hinna kvar av någon olja. Alltså den har inte en särskilt oljekonsistens. Utan den känns
mer som typ en mer trögflytande gel typ. Och har liksom inte så här, alltså man känner inte av att det är en olja. Och som sagt, jag hade kunnat använda den 2 gånger för att rengöra. Och det är ju, det är också skitbra, för jag tycker om produkter man kan använda till mer än en sak. Och då behöver man heller inte ha 2 rengöringar. Nu använder jag ju en annan som jag också tycker om skitmycket. Den här från Clinicare. Jag älskar den här rengöringen. Jag kommer länka alla produkter som jag har pratat om nere i beskrivningen om ni vill kolla mer. Men CeraVe-oljan, oljerengöringen, rekommenderar verkligen er att kolla in den och testa om ni är på jakt. För att jag har verkligen tyckt om den jättemycket. Jag försöker ju verkligen så här hitta budgetprodukter till alla hudvårdsprodukter jag har. För att hudvårdsprodukter är ju någonting som jag använder det dagligen. Så det går ju åt. Det är inte som med smink, för smink, jag sminkar mig inte varje dag. Så det tar lång tid innan det tar slut. Men hudvården, den tar faktiskt slut. Och det blir väldigt mycket pengar om man ska köpa typ ett serum för typ 500 kronor. Det blir typ 500 kronor typ var tredje månad. Det blir ganska mycket på ett år. Så jag försöker verkligen hitta budgetprodukter till allt. rengöring, serum, SPF, krämer, allt möjligt. Mitt mål är liksom att jag vill sänka kostnaderna de har med allt med... alltså skönhetsprodukter att göra, som jag har hittat skitbra budgetprodukter till håret. Som jag kommer fortsätta använda, som jag tycker är skitbra. Som är 1000 gånger bättre än alla dyra produkter jag har testat. Och nu jag försöker byta ut all min hudvård mot budgetprodukter. Jag tycker det är så orimligt att jag ska lägga så mycket pengar på sånt. Även fast jag tycker det är askul med hudvård. Jag... tycker det är jättekul att sminka mig. Jag tycker om att ta hand om mitt hår. Och jag tycker liksom sånt är viktigt. Men jag känner att det finns viktigare saker i mitt liv. Som jag kan lägga mina pengar på. Som jag lägger ju hellre mer pengar på att kanske köpa någonting till hemmet. Jag lägger hellre pengarna på någon aktivitet som jag och Sebbe kan göra tillsammans. Liksom jag älskar att hoppa. Och har alltid liksom hoppat så fort jag har känt mig ledsen. Men nu de senaste månaderna har jag liksom inte kunnat göra det. Då har jag liksom så här lite fått lära mig att mer se värdet i det som jag lägger pengarna på. Visst, jag blir skitglad om jag beställer hem en massa hudvård och jag är jättetaggad på att testa det och... tycker verkligen att det är jättekul och lyckan som jag känner när jag köper någonting, alltså den lyckan, den händer aldrig annars. Men i liksom långa loppet så kommer ju inte de här hudvårdsprodukterna eller hårprodukterna eller sminket göra mig glad, utan jag blir ju bara glad vid det här tillfället när jag köper det och jag blir glad när jag får hem det. Men sen så gör ju inte det mig glad senare, utan jag blir ju mer glad om jag får göra saker som jag är intresserad av. Till exempel hålla på med odling och sånt här. Jag blir ju mer glad om jag kan göra någon rolig aktivitet med Sebbe. Alltså ni förstår, det gör ju mig mer lycklig i långa loppet. Medans att köpa massa grejer... gör mig bara lycklig precis då. Och sen så också ur ett miljöperspektiv. Det är så onödigt att ha massa saker. Och det är så onödigt att köpa massa saker som man inte använder upp. Som bara ligger och så blir det gammalt och så får man slänga det. Och så försöker jag verkligen tänka med alla grejer. Om jag köper någonting så ska det vara någonting jag kommer tycka om. Som jag kommer använda upp. Och som jag faktiskt har användning för. Även fast jag kommer hamna i en bättre ekonomisk situation senare. Så tänker jag liksom inte shoppa i den mängden som jag har gjort innan. För att det är så himla onödigt. Alltså ingen behöver så mycket saker. Och självklart så tycker jag att man ska unna sig och sånt här. Men jag känner liksom...
någonting behöver liksom inte vara dyrt för att man unnar sig. Jag känner liksom att jag unnar mig varje dag när jag gör min hudvård. För att jag tar tid åt mig själv. Och jag har ju ändå köpt produkter. Och även fast det liksom är budgetprodukter så har de ändå liksom kostat pengar. Det känns mycket bättre att bara ha precis de här grejerna som jag känner att jag behöver. Att det liksom inte bara väller ut saker från mitt sminkbord eller mitt badrumsskåp, utan att det faktiskt står saker där inne som jag använder och som jag tycker om och älskar och vill använda, istället för att det står 1000 olika produkter som jag typ så här halvgillar, använder lite då, det kan vara ett dåligt köp. När jag har väl kommit så här långt, när jag har bytt ut alla mina produkter mot budgetprodukter som jag älskar, så tänker jag att jag kan göra en hudvårdsrutin senare med alla de produkterna. Jag har ju fortfarande, jag ska visa er mitt skåp. Jag har ju fortfarande ganska mycket saker. Det här är ju inte budgetprodukter direkt, de här. Men de tyckte jag ju heller inte om. Jag har ju lite att använda upp och så här. Ja, alltså jag tycker ändå att jag har kommit väldigt, väldigt långt på vägen. Och jag har absolut inte det här köpberoendet som jag har haft innan. För alltså jag har varit beroende av att köpa saker. Det har liksom varit enda sättet för mig att bli lycklig. Det kan jag ändå tycka är någonting positivt som jag har lärt mig av att ha nu när jag har haft väldigt lite pengar och inte har haft möjligheten att kunna handla någonting. Jag tror faktiskt inte att jag alls kommer falla tillbaks i att shoppa så mycket som jag har gjort, för att jag har verkligen lärt mig att se värdet i det jag köper och att nya produkter inte har det värdet som jag tycker. Utan det ger mig bara, som sagt, bara lycka precis då, men inte i det långa loppet. Och sen även att jag har fått en mer, ja men ett bättre miljötänk när det kommer till såna här saker. Med att jag inte ska köpa så mycket, jag ska inte konsumera så mycket, för att det är inte bra. Och det är samma med kläder liksom. Om jag köper kläder nu så köper jag det för att jag behöver det. Och för att jag vill använda det i många år framåt. Inte för att jag bara behöver någonting nästa vecka. Det har varit jättebra för mig faktiskt. För att jag behövde det. Jag har konsumerat alldeles för mycket. Och detta är inte alls något sånt här att försöka, alltså, shama någon för att man handlar för mycket. Men jag tycker ändå att man, ja men kanske att det kan vara bra att så här se över. Vad lägger jag mina pengar på? Är det värt det verkligen? För jag har kommit till underfund med det att det är inte det. Alltså jag är så torr på hela kroppen. Mina ben kliar mot så in i helvetes mycket. Jag blir galen. Nu är det dags för mig att försöka sova. Jag hoppas att ni har tyckt om den här vloggen. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa vlogg på min kanal. Hejdå.